står det mitt ute i vägen. Fuck you, Blåke Grande. Nu är det den andra som säger att det är här. Fuck you. Fuck you. Du filmar. Det här är Torrevieja. Eller Torrevieja. Eller vad fan man säger. Oh yeah, cool boy. Nej, jag höll på att gifta bort dig. Jag tänkte hon är singel. Hon är singel. Hon vill ha en het spanjor. Du måste säga, fråga så här. What the fuck? Du vill ha lite bajs. Kommer bussen nu? Ja!